Oj, oj. Och kära någon. Skidan är en form av längdskidåkning också, som en extrem form där man måste ha full koll på skidor och kan få kasta sig ut för branta sluttningar. Och det gör att det kan vara en otroligt häftig upplevelse att ha full kontroll och att klara av att ta sig fram på snabbast möjliga sätt. Fler borde testa skidåkning för att det är en väldigt rolig idrott och ett bra sätt att komma ut i naturen. Men det, om man vill man bara motionera, så är det väldigt bra sätt att få tiden att gå, att man samtidigt får en problemlösning. Man behöver inte den mentala biten att det kan vara jobbigt att åka runt på samma spår. Den blir det aldrig, utan det är att man har hela tiden problem, så man tänker inte på att man är ute och tränar samtidigt. Jag tror att det skulle vara jättemånga som skulle tycka det var roligt med skidåkning, som inte har testat det. Massa skidåkare som kanske är ledsna på att åka runt på ett spår hela tiden, vill ha lite annat. De tycker jag borde testa. Man kan likna skidåkning med sprintorientering, för er som har gjort det. Man springer efter gator, eller nu i det här fallet skidspår, skoterspår, och sen är kontrollen efter spåren. Skidåkning kan vem som helst åka, tycker jag. Att det spelar ingen roll, de flesta elitskidorienterade åker skating, men om man är mer van vid klassisk skidåkning så går det utmärkt att komma med klassiska skidor också. Det gäller bara att öva upp sin förmåga att åka skidor. Har man någon gång stått på skidor, det är, ja, och kan ha hyfsat hum om hur man orienterar, så tror jag absolut att man kan åka skidorienterad. Jag tycker fler borde testa skidåkning för att det är så kul och bra för kroppen.